Sådär, då kör vi. Jag ska bara färdigställa ett litet x och ett y där. Så, okej, vad har vi här nu? Jo, jag ska vi stämma de positiva talen a, b, c och d. Så att den här funktionen y är lika med a sinus b, x plus c plus d ger den här grafen. Och jag hoppas att jag får rätt svar eftersom att jag har försökt rita upp den här då med programmet, så känner jag mig ganska tillfreds att vi borde kunna komma i mål på det här då. Om vi börjar med A. Så A, det är ju amplituden. Är amplitud. Så amplitud lika med A, lika med. Och då brukar jag ta det största värdet minus det minsta värdet. Så 300 minus minus 100. Så delat med 2. Så blir det här 400 då. Genom 2 som är lika med 200. Så om vi skriver här uppe vad jag känner till då, så är A lika med 200. Okej, då har vi kommit så där långt. Sen då B. Det handlar om hur många hela såna här kurvor, eller hela svängningar som jag brukar kalla, hinner den här kurvan med på 360 grader. Och då kan jag ju titta här, så har jag en punkt som är längst upp här. Där har jag 20 grader, så. Och så sen när jag kommer längst ner här, så har det kommit en halv sån här svängning. Sen ska jag upp dit igen. Och då är frågan, vad har jag här? Om jag tittar, 20, 40, 60. Det är 20 mellan varje. Så jag har 120 där. Så här borta måste jag ha 140. 20 och 40. Skillnaden här emellan är 120. Så en halv period är 120 grader, så en hel är 240 grader. Så på 240 grader så hinner den göra en hel sån här svängning. Så hur många hinner den då på 360 grader? Ja, då tar vi 360 grader genom 240 grader. Det kommer att bli mitt B här. 360. Vi kan räkna det här. 360 genom 240. Det är 1,5. Så där. Så B är lika med 1,5. Här har jag mina svar. Så. Och så sen x, det behöver jag inte räkna. Däremot c ska jag ju räkna. C, det handlar ju om förskjutningen höger-vänster. Okej, okay. Så vad är det här för typ av kurva? Jo, det är en sinuskurva. Och sinuskurva, den borde börja vid 0. Vid x lika med 0 så borde den vara vid 0. Sådär, nu är den förskjuten i höjdled också. Men den här punkten som finns här borta, den borde ha varit där borta. Så den är förskjuten. Och frågan är, hur mycket är den förskjuten? Jo, den är förskjuten 20-40 grader vänster. Och 40 grader vänster, det gör att kurvan får ett högre värde än vad den borde haft om den skulle ha startat där. Så det betyder att det där ska vara plus 40. Så C ska vara 40 grader. Okej. Okay. Då har vi kommit så långt. Och så sen är frågan, vad är D för någonting? Jo, D, det är förskjutningen i höjdled. För som ni ser så är det största värdet 300 och minsta värdet minus 100. Så därför jämviktsläget för den här kurvan som den svänger kring är inte kring x-axeln utan en linje som ligger lite högre upp. Och den D kan jag ta fram genom att jag tar det största värdet minus amplituden. Så 300 minus 200,
så får jag det till 100. Eller om jag vill kan jag ta det minsta värdet plus amplituden, då kommer jag upp hit, alltså vid 100 också. Så där har vi det. Så det ska vara 100. Nu ska vi se. Det ska vara 100. Så. Okej. Så svaret är här då att A är 200, B är 1,5, C är 40 grader och D är 100.